Morgon YouTube, klockan är 8:45 och idag ska vi göra en utmaning. Emil ligger och sover fortfarande. Så jag tänkte gå och väcka honom nu. Vi ska ut och... han ligger inte och sover. Kom och väck mig. Han ligger... Emil, på riktigt. Jag skulle väcka dig. Här är han. Här har ni han. Sömntutan, kom. Vi ska gå och handla ägg nu. Ja. God morgon alla. God morgon, god morgon. Det regnar ute och vi är på väg till äggaffären. Vi ska köpa ägg. Isabelle ska göra, hon ska äta det jag äter under en dag. Så det enda jag behöver just nu det är ägg. Så det är det enda vi ska handla. Resten har jag hemma till henne. Så vi är hemma nu och vi fick springa. Det börjar ösregna som 17. Här är äggen. Emil, kan du berätta vad vi ska göra mer exakt? Ja. Du ska äta som mig idag. Ja. Och jag tinar kyckling. Och det är till lunch och middag, eller? Ja, eller vad man nu kallar det. Jag äter liksom när jag känner för det. Okay. Så jag vet inte om det heter lunch, middag, kvällsmat. För att jag äter så många gånger för att få in det i lunch, middag, kvällsmat. Men den lägger vi in i kylskåpet. Och vi börjar med frukost. Det är havregrynsgröt. Om jag gillar havregrynsgröt? Nej, det är havregrynsgröt. Okay. Du ska äta. Lite kalorier och du håller den efter ganska länge. Tror du kommer klara detta? Alltså, jag ska försöka, men jag tror inte det kommer bli så lätt. Jag kan äta mycket. Om det är gott. Om det inte är gott så... Det är inte gott. Nej, det är... Okej, men 2 deciliter havregryn. 2 deciliter havregryn. Vi har bara en skål, Emil. Ja. Bara en till mig. Vi har bara en skål, men jag tänker att du får börja äta upp dina ägg. Sen får vi ta den igen. Okej, så är det här din eller min? Det här är din. Okej, ja, det är nog bättre att jag äter först. Då tar man 4 deciliter vatten. Sen, eftersom jag personligen gillar inte gröt så här, utan jag måste ha en smak, så då tar jag proteinpulver. Och det här är banana split, för jag älskar banan. Så då tar jag 1 deciliter proteinpulver. Så. Så bara blandar det så här. Vill du se? Men fy. Är det någon som kollar som gillar havregrynsgröt? Kommentera det. Själv är jag inte ett stort fan. Men Och sen lite hallon. Eldorado, bästa maten. det gillar jag. Hallon, blåbär, jordgubbar. Så. Grädda mitt i mikron 3 minuter. Och sen drar vi igång med äggen. Och... Där höll jag på att ramla. Men ja då. Du steker vi, då har vi 2 stekpannor då. För du ska ju ha Isabel. Okej, kocken. Och egentligen, jag kan säga så att jag går ner i vikt nu va. Så egentligen äter jag ju mer. Men eftersom jag försöker gå ner i vikt så tar jag bara 3 ägg och äggvita. Istället för 5 ägg. Men kolla, de här äggen är skitstora. Anledningen till att jag tar 3 ägg istället för 5 är för att det är mindre. Har ingen fett i denna. Här är 0 gram fett. Bara protein. Okej. Och lite salt. Och så steker jag det i rapsolja för att den är nyttigare än smör. Och man får lite sån här crisp. Nu ska ni få se på det här. Man är faktiskt väldigt duktig på att göra ägg. Han har gjort det i så många år. Hur länge har du ätit denna typ av frukost egentligen? Jag har ätit den sedan 2013. Okej, är du med nu? Det här är stora ägg. Så du kommer att bli mätt.
Du får ta lite mindre äggvita. Ja, tack. För de är jättestora. Så, 3 där. Svart typ. Okej. Isabelle. Ja. Nu är det som så här. Att du ska ta samma tabletter som jag tar. Men jag vill inte det. Jo. Jag vill verkligen inte det. Och du ska ju äta allt som jag äter. Ja, men jag tänkte mer på mat. Men det här var nyttiga grejer då. Okej. I de här 2 ska vi ha C-vitamin. För att hålla dig frisk, Isabelle. Så slipper du bli sjuk hela tiden. Okej, till detta ska vi äta omega-3. Omega-3. Det är ju fett. Det får man från fisk. Ja, precis. Och eftersom jag aldrig äter fisk. Men jag gör. Nej, gör du inte. Jo. Torsk. Då är det bra att ta omega-3. Så du får 3 stycken sådana. Ja. Och sen vitamin D. Det får man från solen. Ja. Och vi är gamers. Så vi ser aldrig solen. Och sen tar vi vitamin och mineraler. Här är liksom allting du behöver typ. Utöver det andra. Sen lite fettförbrännare. Nej, Emil. Ta det då. Jag kommer bli sjuk. Ja, så. Du skålar in detta. Okej, ta de små först då. Kan vi inte bara ta alla samtidigt? Nej! Varför? Jag har en liten strupe. Hur många tog du nu? Men du visade ingenting vad du tog. Isabelle! Får inte du tabletten? Den gick inte ner. Men vadå inte ner? Tog du bara en? Ja. Du saknar en. Jag fick inte fettbränna. Nej just det, du fick inte den, okej. Nej, Emil, jag kan inte. Jo, tänk inte på det. Bara stoppa in den och svälj. Jag måste skölja av den. Hur ska den här smälta in i min mage? Den håller ju på att smälta redan nu för du är så seg. Okej, där är nere. Emil, det där var jättejobbigt. Ja, nu har du... Kan jag få skölja ner med vanligt vatten? Det var det som gjorde att jag... Ja, det kan du göra. Stackars mig! Jag hade svårt för att svälja medicinen när jag var liten, så det här är inte lätt. Men tog mediciner i fast form när man var liten. Ja, jag fick flytande, men det var ännu svårare, så därför fick jag tabletter sen. Okej. Mamma fick jaga mig runt bordet. Okej, det här är... var det D-vitamin? Ja, jag tror det. Nej, det är... Ja, jag vet inte vilken det är. Okej, där är nere. Aj. Är inte detta lite overreaction? Nej! Inte? Kör nu. Då ska vi komma på en utmaning till dig. Ja. Gå runt med smink på stan en dag. Jag höll på att kräkas. Jag höll på att kräkas. Det är andra gången jag håller på att kräkas. Fan! Så jävla stora är de väl Jo, inte? det är de. Nej, Vi kan spela in mig så länge medan jag gör så här. Han tar då alla 6 tabletter och så bara in och så låtsas man som ingenting. Ta den på gång. Ta-da! Så här ser resultatet ut. det ser faktiskt gott ut. Ja. Jag kanske ska stå vid. Och så tar du den direkt. Direkt! Det är nere. Duktig. Kolla, du överkom din rädsla. Nu ska jag streama. Isabelle tar över.
Take over. Jag har börjat äta lite nu. Klockan är 9:30. Och det var faktiskt gott. Det var det. Jag trodde inte jag skulle gilla det, men det funkar. Sen har du gröten kvar. Ja, och sen har jag gröten och det ser jag inte fram emot. Emil, Ja. det sista jag hade kvar, det var äggvita, bränd äggvita. Ja. Och så vid varje tugga som jag tog så bara kände man hur det liksom rann ut så här bränd saft. Hej. Hej. Det är jättesvårt att äta. Va? Jag har svårt för att äta upp maten. Okej. Alltså, om jag inte klarar att äta upp det måste jag äta det ändå. Frukosten var inte lätt. Ja, men Isabel, du kan inte redan ge upp efter frukosten. Alltså jag har inte gett upp än. Jag hör typ inte vad du säger när jag... Okej. Nu står jag här i köket och ska förbereda min gröt. Klockan är 10:15 och det är väldigt sent nu. Men jag har inte orkat. Jag var nära på att ge upp. Men Emil, han har tjatat på mig ett antal gånger nu. Så jag tänkte faktiskt göra den och bevisa för honom att jag också kan äta det han gör. Vi fick faktiskt inspirationen från en utav er. Han var nyfiken på vad Emil äter under en dag. Eller hur många kalorier han äter. Så vi tänkte göra en twist på det hela. Och låta mig få pröva på det han äter. Så ni verkligen kan se hur tufft det faktiskt är. För någon som inte äter så mycket. Någon som inte följer en slags diet. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Men Emil går ju på någon typ av diet. Han har sina matlådor som han följer. Och han äter den här frukosten varje dag. Till skillnad från mig som kanske tar en macka till frukost. Men jag tycker vi tar och gör den här gröten och käkar upp den. Vet du vad? Jag hörde att han... Vann du? Ja, lite flex 90s. Vann du? Ja, jag vann. YouTube och Twitch. Alltså, sortera sina vapen. Han är ju så duktig. Det är han ju. Nej, gröten ja. Det känns som att jag försöker undvika den här gröten lite grann. Men det är bara att göra det nu. Vänta, nu kommer Emil. Nu kommer han här. Nu ska vi se vad han säger. Oj, Gud. Kan du äta den? Ja, jag måste kolla på det här. Jag kan ha tagit lite för lite vatten, eller vad tror ni? Den ser ganska torr ut. Alltså får man tycka synd om sig själv? Jag mår dåligt om att se på det här. Mat ska ju vara gott. Alltså jag har inte smakat på det. Okej. Frukosten är uppe och Isabel klarade inte det. Det här är vad hon har ätit. Hon har lämnat kvar allt det och sen har hon fått över lite till den tallriken för att den ska se mindre ut. Varför tog de bort hunting rifle? Vi går vidare. Jag tänkte gå på min lunch. Lunch just nu. Okej. Och vad har vi här? Det här är ju meningen att jag och Isabel ska äta idag. Det här är pastan. Och då har jag liksom skrivit ner här hur mycket pasta jag ska äta. Jag lagar ju massa pasta och sen väger jag varje gång jag ska äta. Så vi går in här, ris. Eller pasta. 153 gram pasta. Så jag och Isabel ska äta 153 gram. Okej, här har vi dem. Det är min matlåda och det är Isabels. Det är exakt lika mycket. 153 skulle egentligen varit. 152 gram pasta och typ 175 gram kyckling. Och klockan är lite över 12. Så att det var länge sedan vi åt frukost. Men
Eftersom hon inte åt upp frukosten så tror jag tror inte hon kommer att gilla detta. Det här är inte jätteglamoröst, denna måltiden. Men ni får se om hon tycker om det. Okej. Maten är ute och det är lite sweet chili på den. Nu ska vi se Isabells reaktion. Om hon bara visste hur äckligt detta är. Isabel, Ja, det är dags. är det dags för matlåda nummer 1? Ja. Jag kan ta över ditt game. Ja, gör det. Jag har bra vapen. Nu vill vi se en första reaktion. Alltså helt ärligt, jag tror du kommer klökas. Som du brukar göra. Men jag skulle säga att det luktar inte särskilt gott. Det är Jag mår redan illa. inte för någon sån, men kycklingen gick ut för en vecka sedan. Det behöver vi inte säga. Nej. Stackars mig! Vad kommer alla tycka? Att du ger mig gammal mat? Ja, men den har varit Men gud, den är infryst. helt... Va? Ja. Ja. Vad har den gjort? Va? Sista är lite torr. En torr? Om du säger det. Vad? Kycklingen. Vadå? Gillar du inte den? Ha? Nej. Emil. Vad? Ja, men ärligt. Den är inte så jävla äcklig. Alltså varför äter du sånt här? Just det. I don't eat for taste, I eat for function. Liten update. Vi har ätit i... Klockan är 1:30 så vi har ätit i 1 timme nu. Och... det är fortfarande mat kvar, Isabel. Du måste ju äta upp det. Men jag hjälper dig på traven nu att ta en bit. Nej, men Emil. Isabel, Jag mår du åt dåligt. inte ens upp frukosten. Nej, och direkt efter frukosten ska jag äta det här. Ja, du vill ju äta samma som mig på en hel dag. Och nu har jag liksom tagit fram och tinat mat till dig som kunde vara till mig. Så ta nu. Jag hjälper dig. Pastan är hård med, stenhård. Och så tar du det. Tänk inte på någonting, bara tugga och svälj. Hallå? Var det gott? Tänk på att kycklingen gick ut för 2 veckor sedan. Då ska man inte äta det. Men den har varit nedfryst, så man måste äta den idag. Det var väl inte så farligt. Det kommer mer update sen. Vi får se om Isabel orkar äta upp detta eller inte. För snart är det dags för mål 3. Och då är det pulled chicken. Vi ses sen. Okej. Emil har suttit och väntat på mig nu. För att jag ska äta upp min mat. Men jag kan inte mer. Det går inte. Jag är jättemätt. Inte alls mycket kvar. Och jag vet att när det är så lite mat så kan man ju äta upp det. Men det går verkligen inte. Det säger stopp för mig. Jag är besviken. Nej, men jag sa så här till dig att... Du kommer inte orka äta upp dem. Jo, Du har men- liksom 3 måltider kvar då. Ja, men om jag inte äter på detta så kommer jag orka det andra. Jag Du har lovar. inte frukosten heller. Ja, men det var ju bara för... Jag orkar ju inte denna för att jag precis hade ätit frukost. Och du kommer inte orka nästa för du har precis ätit denna. Men nästa är väl typ om 4 timmar. Alltså i den farten du har ätit upp så är det ju snart. Nej, för nu ska vi gå och hitta på lite saker så att jag får röra på mig. Så att jag hinner bli hungrig. Gillar man inte fjärilar? Ja, jag är lite rädd för fjärilar. Okej, vi är på väg till gymmet nu faktiskt. Kolla nu då. Spela in detta. Ja, visst får vi... Ser ni alla fjärilar? Har ni sett dem? Oj, det... Vad äckligt. Det är larver. Det är fjärilar. Ja men det är larver som har växt ut vingar på. Okej. Nu är vi på väg till gymmet. Powerwalk. Ja. Bränna lite calories. Men nu får vi gå lite snabbare om det ska vara en Ja. powerwalk.
Okej, vill ni se större ut så är det bara att gå och ställa er framför en bil. Okej, Emil, är du taggad? Ja. Är du taggad? Ja. Vi är framme. Jävla rygg. Vilken rygg. Och så tar du ner skulderna och sen drar du. Så hela vägen upp, ner med skulder och sen drar du. Alltså, det här är så jäkla tungt. Ja, kom igen nu. Så långt ner behöver du inte gå med den. Nej. Och så drar skulderna och sen drar. Och YouTube, lägger märke till hur hon svänger med huvudet. Det går liksom fram och tillbaka. Räcker det? Ja, det räcker. Sen gillar jag att supersätta lite. Och köra ut all muskel. Okej, nu är vi klara på gymmet. Var det på pass? Ja, det var det. Vi körde biceps och rygg. Du körde lite mer än mig. Ja. Vad är det du gör efter varje gympass? Jag dricker min proteindrink. Protein och kreatin. Okej. Och jag då hoppar över denna mellanmålet, eller vad jag ska kalla det för. För att jag klarar inte av att dricka det. Och för att jag inte kommer orka mina andra måltider om jag tar den. Ja, du är lite mes. Ja. Du är lite mesig faktiskt, Isabel. Ja, men vadå? Jag tränar inte så som du gör. Kolla på mig. Kolla på mig och så kollar man på dig. Ja, jag är fet. Kolla på dig så kollar du på mig. Men jag är ju fet. Vi är hemma nu. Och nu ska vi äta igen. Första måltiden efter träning. Så det är som vanligt 153 gram pasta. Fy, luktar kattmat. Ja. Det luktar inte gott. Det luktar tonfisk typ. Kattmat. Kyckling som luktar tonfisk. Hur många gram pasta? 153. Ja. Sen 130 sådana här. Så där är din måltid, Isabel. Fattar du att du som väger 60 äter som en 106 kilos kille? Ja. Förstår du hur mycket du kommer gå upp i vikt? Jag åt upp min pulver
grilled chicken! Faktiskt, jag kan intyga det, hon åt det. Ja. Hon åt ju inte frukosten och inte upp hela lunchen och inte proteinshaken. Men denna gången åt hon upp gjort. Nu har jag då 2 måltider kvar. Sen är jag klar med utmaningen. Ja. God kväll. Godnatt, 12:30. Ja, och jag ska äta min sista måltid nu. Och jag med. Det jag ska äta nu, som ett sista mål. Jag har redan ätit ett sånt här mål. Men jag spelar inte in det, men jag äter det. Nu är det sista 500 gram kvarg. Tillsammans med lite Fun Light. Och Isabelle ska äta denna och hon kommer inte äta kvargen. För det orkar hon inte. Nej. Så 153 gram pasta och kycklingfilé. Ja, typ 175 gram kycklingfilé. Det var allt för denna videon. Jag hoppas ni gillade den. Jag hoppas ni gillade att se vad jag äter. Det var en person som hade kommenterat det, så jag hoppas den personen fick svar. Och Isabelle försökte också på sig det, men hon klarade inte riktigt det. Men nästan. Så gillar ni videon så bara tumma upp klippet, så hörs vi i nästa video. Peace out! Nej, så vill jag säga. Ha det gött.